Den åtliga ätten av Klint börjar med Erik Klint som var lotsdirektör och vice landshövding på Gotland och som adlades 1805 för sina insatser inom kartografin under sjökrigen på 1700-talet. Han ligger begravd i Visby domkyrka. På det första korset till vänster på släktegraven här på Adelsö kyrkogård finner vi namnet Gustav av Klint som var äldre son till Erik, och som räknas som en av Sveriges största sjömän. Han deltog som ung sjöofficer bland annat i det svensk-ryska kriget 1788 1790. 19 år gammal räddade han de facto hela den svenska skärgårdsflottan och högsjöflottan genom att finna en led så att fartygen kunde tas ur Viborgska bukten förbi den avsperrande ryska flottan. En händelse som gått till historien som det så kallade Viborgska gatloppet. Det andra korset till höger på släktgraven är ett minneskors över Erik Gustav av Klint som dock inte ligger begravd här. Erik Gustav av Klint hade tidigare arbetat mycket med upprättandet av sjökort och utgav en i sjömilitära kretsar känd ”Lärobok i navigationsvetenskapen med tillhörande nautiska och logaritmiska tabeller etc”. 1846, när Erik Gustav av Klint var chef för korvetten Karlskrona seglade man in i en orkan utanför Kuba och av den 131 man starka besättningen överlevde endast 17. Förlisningen anses vara den största fredstida katastrofen för svenska flottan i frågan om antalet omkomna. Erik Gustav av Klint var född 1801 i Karlskrona, och där i Amiralitetskyrkan hänger ett votivskepp en modell av den olycksdrabbade korvetten. Sonsonen Gustav behöll familjetraditionen och blev även han sjömilitär. Den liggande stenen här över honom. Bara 14 år gammal började han vid sjökrigsskolan på Skeppsholmen i Stockholm. Som officer gjorde han sedan flera långresor, bland annat till Medelhavet och till Västindien och Nordamerika men begärde sedan avsked för att istället under några år ta anställning vid franska örlogsflottan. Han dekorerades senare med hederslegionen och förblev livet genom en varm vän av Frankrike. Efter återkomsten till Sverige blev Gustav av Klint kadettofficer och lärare vid Sjökrigsskolan innan han 1899 blev kommenderad till flottans stab. Han toppade sin sjömilitära bana med att 1918 bli utnämnd till konteramiral. Efter att Gustav nått pensionsåldern ägnade han sig helt åt skötseln av gårdarna Hammora och Tofta här på Adelsö. I graven vilar även Gustavs hustru Hilda Elisabeth. Gustav hade för övrigt en syster, Hilma av Klint, som var konstnär och som nu långt efter sin död uppmärksammat så fått det erkännande hon förtjänar. Hon vilar dock på Galärkyrkogården i Stockholm.